Är det kul, Lotta? Är det roligt, Lissi? Igen, Carolina, nu kommer musiken. Ja, den är ni bra på.
Samtidigt hägrar skymningen utanför. Kårtorp. Nu delas tårta nu. Det är nostalgi att sitta här och äta. Jag bodde här från 1989 till 2000. I 11 år bodde jag i den här trean. Så det är minne. Yeah.